Hej hej och välkomna tillbaka så kan vara till ett helt nytt avsnitt Lego Star Wars The Skywalker Saga här på min kanal. Och idag så ska vi fortsätta där vi avslutade sist gång, typ. Så vi ska då hoppa in i vår ride här. Och sen ska vi dit. Och sen ska vi dit tydligen. Yes. Så, och okej, behöver. Då är vi här igen. Ja, precis. Åh, inte det. Ja, vad hon nu heter. Ja, tydligen glömt. Vad betyder dessa? Det vet inte jag. Men vi ska då upp här. Nej. Så. Sen ska vi grattla oss. Oj, jump. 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 Och höpp, höpp. Och. Så. Och sen ska vi. Vad kan vi. Ta en promenad här via. Det är något. Den hade jag velat ha. Om vi byter till. Har vi en Poe? Ray. Vänta, om vi gör så. Byt åt. Dig. Mot. Ray. Sight. Va? Menar du att jag har en ond Ray? Ja, det har jag. Vem var den andra innan Poe? Och du en har inget. Nej. Om vi då tar Ray här. Och då ska vi se här. Där. Om vi då. Oh, nice. Lyfter vi dig. Sätter dig typ där. Sen tar vi. Sen tar vi då den. Vänta, vad är den nu då? Där är den. Bra. Och så. Sen tar vi hämta dig. Whoops. Där. Perfekt. Kommer jag ändå. Nej, precis. Så vi behöver. Ah, okej. Okay. Jaha. Sen tar vi. Vem är du? Har vi en där? Vänta. Jag tyckte jag. Nej! Det är nästan bra om man. Trycker på rätt knappar. Till exempel. Så. Så. Ja men. Så. Och sen hoppar man dit. Och sen hoppar vi dit. Sen hoppar vi ditåt. Så, nice. Vi fick det vi skulle där i alla fall. Gott. Nej, den kunde vi inte göra. Boxas per. Nej. Här är ett litet, litet. Rumtjöp. Den kan vi inte boxa på, men den kan vi. Det är. Okej, vi ska då ditåt. Yes. Vänta, vad är då? Vad gör du, Ray? Nej. Sådär ja, då är vi tillbaka igen.
Då ska vi tydligen gå in i denna reporting in continuous story. Ja. Goodbye, dear princess. Oh. Är det prins princess? Need you acting general. Bro. What now? What now? I tell you, I don't really know how to do this. I'm not ready. I'm not ready. Yes, my lord. She will come. Yes, my lord. Her friends will follow her. Ja. Okay. Master Skywalker. Master Skywalker. A Jedi's weapon deserves more respect. More respect. If you don't face Palpatine, it will mean the end of the Jedi. There's something my sister would want you to have. I'm never leaving this place. Because you're Palpatine. Leia knew it too. She still trained me. Rey, some things are stronger than blood. Yeah, sure. Vad ska vi? En av fyra. Vad är då ska vi se här. Där är två. Vi har hittat två som sagt. Då ska vi bara hitta en, två. För nu känns som det vi går alldeles för långt åt fel håll. Au. Yes, precis. Där, en, två. En, två. Fortfarande två, ja, precis. Två. Nej, den bör tekniskt sett... wow, shit. Den bör vara där uppe, tycker jag. Ja, skitsamma då just nu. För vi kommer väl... Ja, så. Yes. Jaha. Åh. Oh. Vad gör du, Rey? The end of a Jedi path. But this is your fight. You'll take both sabers to Exegol. I don't have the Wayfinder. I destroyed Ren's ship. You have everything you need. You need. Okay. Over there. I have everything I need. Can you give me a clue, please? A clue? You're about to fight Emperor Palpatine and you're asking me for clues? For clues? Really vague. Me vague? It's a good job you never met Master. Då är vi här igen. Så då står jag igen. Dig kan jag inte prata med. Hit har vi varit. Om vi går upp här. Nej. Blöm. Och den.
känd som vi missar något någonstans. Där har vi en. Och där har vi en. Okej. Okay. Men två. Nej. Men vet. Så. Hur kunde vi missa dem första gången? Ah, ja. Anna. Du. High speed, high king. Eller något sånt. Varför har jag två stycken lightsaber på mig? Det, wow. Det vet inte jag. Oh, ja. Vad ska vi? Ja, här är ett... Och nu då? Two were made. See. See. I told you that you had everything you needed. Aha. Okay. Wait, how am I going to fly to Exegol? The ship is destroyed. Mm. There is another. Kan jag? Nej, det kan. Eller jo. Vi pratar med dig. Okej. Ah, Ray. I need you. Hopp. Oj. Man då ta den. Okej. Okay. Sen tar vi då den. Och sen då tar vi... Så. Så bör Ray vara med. Jajamän. Vad ska vi är min den stora frågan. Du och bank. Vad är det där för grotta då? Här, vänta. Här är något. Det är denna jag typ har. Och sen lift. Ja, och nu då? Här är någonting. Vad ska den? Den ska... Ah, där är någonting. Och vi behöver ta oss dit. Okej, okay, så... Det var fel.
da. Og den skal du også opp på veggen. Så. Vänta, om vi då tar ner dig. Bonk. Ah, vänta lite grann här va. Och sen tar vi då den. Så, sen tar vi då den. Och ställer den där. Och sen. Upp. Jaha. Upp. Nähä. Ner. Så. Ett litet titthål. Ja. Nu ska vi se. Okej. Så är det en sån. Det är därför. Vänta. Jag ser inte. Var landar den? Okej, den ligger väl kvar här uppe då. Nej, fel. Fel. Och den där. Och sen... Kan jag? Ja, det kan vi. Och sen då... Tar vi... Den. Så, tillfälligt, tänker jag. Och sen... Så, och sen tar vi... Den. Ja. Och nu då... Så. Antar jag. Att någonting hände. Yes. Som. Ooh, nice. Shit, här var det. Ska vi bara ta oss upp här med. Åh, hej. Nähä. Hitåt. Så. Och sen är jag här. Okej. Vänta, var då vägen? Jag gick alldeles för snabbt fram. Yes. Concentrate. Palpatine is strong. Mind what you have learned. Thank you. I'll try to take care of it. Do or do not. There is no try. Och nu då? That's a collector's item. Aha. Vi ska continue story. It's Rey. She's going to Exegol. Gina. How? How? From a star destroyer. Out of the unknown. Planet killing weapons. General, this droid has a ton of information about Exegol. Mm. No, thank you. As long as those star destroyers are on Exegol, we can hit them. Mm. Surely there must have some kind of... Så vi gör då... Som så att... We could hit that. Some form of main reactor core. What are you talking about? They use a signal from a navigation. Vi gör som så att vi gör färdigt detta och sen då avsluta för idag, tänker jag. They'll take the Falcon to the core systems. We've got friends out there. I am C-3PO, human cyborg relations. Oh. Så. Ground team here no. Yet? No. Looks like the lander just got back.
Det är ju... Och sen vill ni att vi ska då hit. Yes. What? Right? Okej. Okay. Så jag får välja min right? Ja, ja, vi tar väl denna. Travel. Och date. Yes. Är vi framme snart? Yes. Tullen. Wow. This is it. Mm. Ja, jag har PP på den andra. Där var något. Vad är det? Aqua de Spaces. Aha. Vänta. Vi bara ska... Ja, okej. Vi ska dit. Nej, vi tar först åket till den gubben där. Som jag... Jo! Nice! Do you accept mission? Yes. Och sen väntar vi. No. Tack. Be with me. Ja, yes. Start level. Det kanske var dumt förresten. Ja. Det märker vi i sådana fall. Look at that fleet. Mm. Och sen. I say, come home. I haven't come to lead the Sith. I've come to end them. End them. My spirit will pass into so, you. Jag tror det. Det känns som typ slutet på själva storyn, om man säger så. They don't have long. And you are the one who led them here. Mm. Strike me down. Nej. Ah, ja. Make the sacrifice. Oh. Do it. Do it. Huh? Mm-hmm. My granddaughter fighting alongside Vader's grandson. There's always a family drama in the galaxy. Some protectors. Okay. Yeah. Hey, slap me! Slap! Slap! Men nanny. Då, vi gör faktiskt som så att vi avslutar här vid förr idag faktiskt. Så nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme-klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får spara så länge. Hej då.